Välkommen till nya mathem.se. Nu ska vi visa bland annat hur enkelt det är att ändra i en beställning. Efter du har lagt din beställning kommer du till bekräftelsesidan. Här kan du välja att öppna din order och ändra i den direkt. Det går också bra från startsidan såklart. Gå till fliken Mina ordrar. Där kan du se din nästkommande order och dess status. Om inte tiden för att kunna ändra ordern har passerat kan du öppna den här och börja ändra. Klicka på Ändra order. Nu hamnar alla varor i varukorgen igen och du får en notis om att ordern är öppen för ändringar. Nu kan du som vanligt ta bort varor och lägga till varor i varukorgen. När du är klar måste du bekräfta ändringarna. Det gör du med den stora gröna knappen längst ner när du har öppnat varukorgen. Du kommer direkt till bekräftelsesidan och behöver inte gå igenom kassan igen. Vill du ändra leveranstid eller lägga till en rabattkod? Klickar du på Byt leveranstid i den blåa rutan i varukorgen, då hamnar du i kassan igen och kan ändra. Slutför sedan köpet när du har ändrat klart. Om du har några fler frågor eller funderingar, kontakta gärna vår kundtjänst.